Vi måste vara med. Okej, en gång till. Gud, vad kort. 1, 2, 3. Nej. Ja! När det landar. Precis. Du har något. Vem är mest vinnarskalle? Ja. High five! Vem har svårast att hålla tiden? Alltså jag håller i tiden lite bra, bara att jag är väldigt tajt. Vem skulle lyckas bäst som proffs i en annan idrott? Åh, vad snäll du är! Alltså om du hade fått min individsport, ja, men... då hade du blivit så bra. Laget ska ha middag, vem vill de ha maten av? Alltså vill de ha typ makaroner med köttbullar så kan... Korv. Falukorv. Ja, falukorv. Kolla vad glad du blev. Då hade du fått det. Men... Vem hade varit bäst på en andras position? Nej! Men jag tror att det hade varit bra målvakt, seriöst. Ja. Eller va? Ja. Förstår du frågan? Jag tror det. Vem firade SM-guldet bäst? Nej, vad sjukt! Ja, tror du att det hade varit bra målvakt? Nej, alltså jag fick... Jag tänker att det hade varit för jävligt som målvakt, men... Du vet att jag var målvakt när jag var yngre. Var? Mm. Var det sånt dit tvingad? Kom igen, vi kan ha en bra lag. Okej, kör. Staffan! Här kommer Kosti skjuta. Men hon gör inte mål. Och det är Rube som är mål. Hörn. Det är USA. Vänta. Jag vet, nej. Nej, vi gör inte mål. Vi gjorde inte mål mot USA hemma. Men jag tror USA vann med 1-0 där. Ja. Oh, jag tänkte säga den! Oh, jag tänkte precis säga den! Exakt så tänkte jag säga. Att hon kommer sätta ribban. Olivia! Vad säger du då? Det var jag som la inlägget. Så. Här gör Linda Sembrant 1-0 mot Mexiko i Falkenberg. Jag gör ju nog det. Länger. Det här kan vi göra lite här. Strömmar över vårt fönster, ritar ett mönster på alla hus.
här låser. Okej. Okay. Vi kan gå upp Gunnars gång. Vi har en gäst som blev kvar. Inte bara en gäst. Yes. Diamantbollen. Diamantbollen. Du är fast. Caroline. Jag kommer alltid att minnas dig. Ha det bra. Hej. Ingen panik. Ingen panik. Ingen fara. Ja, vi går ner till 1-3-2 så kommer hon dit. Ja. En, två, tre, fyra, fem, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 150, 151, 152, 153, 154. Oj då. Nej, jag får nöja upp det där rekordförsöket. Det här har vi gjort förr. Snyggt, Emma! Ett hallon. Eller, ett hallon. Se vad det är för någonting. Vad det blir. Hej hej, Amanda och Sessa här. Och nu ska vi se hur bra vi känner varandra. Hallå, jag vill kolla nu. Så som du fuskar. Okej, jag ska vara ärlig, jag fuskar faktiskt på sista bara. Det var faktiskt riktigt bra. Men nu tänker du jäkligt noga här. Håll dig till planen så blir det bra. Ja, man rock. Det var, jag tänkte också på musiken där. Spetskompetens. I'm Olivia Skog. And I'm Lotta Schelin. And this is the bucket challenge. Just, oh, no! First one in. Oh! Come on! It's so close! Ready? Yes! No! Smeknamnet är väl Magda skulle jag säga, för det mesta. I England är det Mags, lilla Fisher. Dels för att jag tycker hon är sjukt cool, men hon har även blivit nybliven mamma och det skulle vara kul att få se lite
hur det är. Favoritlag. Ja, jag är ju uppväxt som hammarbyare, så Hammarby. Jag kan bli besatt av typ tv-serier och jag kan verkligen så här, börjar jag se en serie jag gillar så sträcker jag den tills den är slut liksom. Så jag var väl lite besatt av Game of Thrones nu då när det var, och Killing Eve är jag ganska besatt av, och ja, det skulle jag säga. Jag tror att jag hade velat bli något helt annat, typ läkare eller ingenjör eller något sånt. Galnaste jag har gjort. Det var nog att byta till Chelsea från Linköping. Det var en väldigt stor risk i mitt fotbollsspel och ja, det visade sig att det var en bra risk att ta. Ja, okej, jag kan berätta det. Jag har en dansk flickvän. Så jag skulle träffa hennes bästa kompis första gången. Och då skulle jag säga att jag inte har åkt skidor på 7 år. Men då råkade jag säga att jag inte har skitit på 7 år. Och det var ganska pinsamt. Det finns alltid mjölk till kaffet, ägg och gärna färska bär. Äter helst inte fiskbullar. Och vi var på en jättehäftig restaurang i Stockholm där vi fick massa konstiga saker. Men ett av dem var, alltså det var typ en, var det typ någon typ av lever som såg ut som en falukorv, men det smakade inte som en falukorv. Ja, men det var lite konstigt. Men jag har vant mig av med det mesta. Men jag har ett par trosor som jag gillar att ha på mig, som är liksom turtrosorna. Jag har fått något så här galet rykte om mig. Jag känner att folk kommer bli helt rädda för mig nu om vi förlorar. Nej, men jag kan vara väldigt arg och besviken och sådär. Men då brukar jag, det brukar alltid bli bättre om jag tittar på matchen igen. Så att det är det jag oftast brukar ha som rutin. Sigge. Ja, fånga. Åh, glas. Kolla nu här. Så bra man kan köra. Åh! Bra, det ser smidigt ut. Tack. Är det minst 2 eller 3? 3. Ja, då är jag klar. Crazy freaking teleporter. Ja, men vi har det riktigt bra här. Vi spelar ju fint med knuff om dagarna och så. Olivia, pratar du telefon nu? Kom igen, matchen börjar ju. Gud, du, förlåt, vi har ju match nu. Jag måste dra. Visst är du redo för line-up? Nationalsången börjar när som helst. Du, håll koll på krysset i 93. Ha det gött. Hej.